Nej men god dag, välkomna tillbaka. Jag tänkte vi tar och fortsätter med allt det här och vi landar i KISS. Keep it simple stupid. När vi ska förklara något eller vad det än är vi ska göra, inte bara på en webbsajt utan mer generellt också kanske. Ju lättare någonting är att förklara, desto lättare är det att förstå. Allting som vi gör kan göras på ett enkelt sätt. Vad den vi, vi vill tillverka så går det att göra det här på ett lättförståeligt och simplistiskt sätt. När någonting är lätt så är det lätt att förklara det och är det lätt att förklara det så är det lätt att förstå det. Att lägga energi på att göra Keep it simple så mycket som möjligt är en bra investerad förmiddag. När vi ska exempelvis göra webblayout så har vi ju alltid våran målgruppsanalys och våra personas att eh, luta oss tillbaka på. Om storyboarden säger hur vi ska låta besökaren ta sig till ett mål, då är det där rätt sätt att göra det på. Så att göra den här resan så enkel som möjligt är en bra idé. Vi har en målgruppsanalys och vi har våra personas att låta webblayouten påverkas av det här så mycket som möjligt så att vi gör det lätt för besökaren att hitta dit den vill. Det är en bra idé. Så keep it simple. Och det gäller även när du skriver kod. Skriv kod så att det blir enkelt att förstå vad koden gör. För är det lätt att förstå, ja då är det lätt att förklara det. Och då är det lätt att hitta var det är som det går fel någonstans. Keep it simple är en jättebra devis att använda sig av, nästan oavsett vad det är för någonting man gör faktiskt. Så Keep it simple, keep it short. En annan bra grej som faktiskt har med texteditorn att göra är snippets. En snippet är en Liten bit text och det man använder sig av snippets till är att man man liksom bygger upp sin egen privata bank med olika små textnuttar och de här textnuttarna kallar vi för en snippet. Det finns plats på nätet där man kan ladda hem snippets och använda sig rakt upp och ner och snippets är någonting som jag definitivt rekommenderar att man använder sig av. Det finns absolut programvaror som hjälper till att hantera det här med snippets. Eh, Macken har ett program som heter Dash vet jag som är väldigt bra. Och det finns ett för Windows som heter Expand Free, som jag inte minns fel också. Så det finns programvara som hanterar det här och eh, som vi ser på bilden här så ser vi lite grann om hur det kan tänkas se ut. Vi har eh, ett ett visst språk som vi gör saker och ting i. Och det vi gör är att vi ger ett kortkommando för att infoga någonting. Om jag till exempel vill ha en XHTML4strict grundplåt så kan jag då tilldela kortkommandot XHTML4s för strikt till exempel och trycka på enter då infogas den koden som behövs för att skapa sig en sån här grundplåt. På det sättet så räcker det om man skriver de här grejerna en gång och sen så får man möjligheten att kunna använda sig av de här många gånger om. Snippets är en jätte hjälp när man skriver kod och Snippets bygger ut texteditorn med saker och ting som Texteditorn kanske inte alltid innehåller. Kanske är det lite mer privata kortkommandon som du vill använda dig av och då hjälper Snippets till en hel del. Man får pröva sig fram för att man kommer fram till den Snippetshanteraren som Funkar bäst för sig själv såklart och så vidare och så vidare. Men eh, Att ha en snippetshanterare det är en oumbärlig hjälp för en utvecklare skulle jag säga. Eh, man slipper helt enkelt skriva de här vanliga grejerna så hemskt ofta. Att importera jQuery till exempel eh, om vi pratar om olika bibliotek och sådär. Att varje gång behöva googla upp vad det var man skrev för att få den där raden. Det är jobbigt och det är mycket bättre och ha ett kort kommando, till exempelvis minus jquery, enter, och sen så infogar den länken till senaste jqueryn. Sånt där hjälper en snippetshanterare till med. Så snippetshanteraren är nästan lika viktig som texteditorn skulle jag säga. Snippetshanteraren är också ett sånt där program som hjälper till att skapa saker och ting snabbt. Indentera koden. <laughs> indentering handlar om att se till att klumpa ihop saker som hör ihop och helt enkelt putta dem lite inåt. Vi kan se ett exempel här på bilden. Det där är en stycke kod som är indenterad på ett bra sätt. Saker som hör ihop har blivit inputtade åt höger. Om vi tittar längst upp där så ser vi en headtagg och saker som hör headtaggen till har då blivit inputtade några steg åt höger. Det brukar röra sig om en 3-4 mellanslag ungefär. Så att indentera koden gör att det blir så mycket lättare att hitta fel i koden när man väl landar i den situationen. De flesta, för att inte säga alla, texteditorerna har plugins som hjälper dig att automatiskt indentera koden. I... Om man skriver exempelvis program i C-sharp eller C++ exempelvis, eller Javascript som används oftast måsvingar för att definiera upp block och så vidare. Och de här måsvingarna, dess innehåll, de raderna som Finns där i så att säga, de indenterar man några tangentbords för att visa på att de där hör ihop. Det finns vissa programspråk, exempelvis Python, som inte använder sig av eh, måsvingar och så vidare i exempelvis Python. så är själva indenteringen en del av koden? Du kan inte skriva uttryck utan att indentera koden. Det visar lite grann på hur viktigt det är att indentera det man skriver. Genom att indentera koden så blir det väldigt mycket lättare att hitta var som saker och ting eventuellt kan gå fel i. Det blir lättare att hitta var block börjar och var block slutar någonstans genom att indentera koden. Så det där får bli ytterligare ett tips att lägga i verktygslådan. Nästa tips att lägga i verktygslådan är att kommentera koden. När du skriver kod, se till att kommentera den koden du skriver. Tänk dig att du skriver kommentarer för en person som är ungefär lika duktig som du men inte har skrivit koden som jag håller på med. Du behöver inte kommentera saker som är uppenbarliga. Om du exempelvis skriver background-color: green så behöver du inte kommentera det att det här sätter bakgrundsfärgen till grönt. Saker och ting som är uppenbara i kod är ingenting du behöver kommentera på. Däremot, om du skriver saker som kan vara lite tvetydiga, då är det en bra del att kommentera. Och för att förklara för läsaren av koden vad det är för någonting som du faktiskt gör där. Varje gång som du skriver någonting som kan tolkas på två olika sätt, då är det ett bra läge att kommentera och i kommentaren förklara vad det är för någonting som du faktiskt gör i den här delen av programmet. Så att kommentera koden, det är en lika naturlig del som att skriva resten av koden. En bra sak vad det gäller kommentering, jag använder det själv hela tiden, är att jag brukar skriva kommentaren först och efter jag har skrivit kommentaren, då skriver jag programkoden. Om jag har till exempel någon selektion där man kan gå åt ena hållet om ett visst värde är större än 14 och åt andra hållet om ett värde är mindre än 14. Då brukar jag skriva kommentaren först. Om värdet är större än 14 så ska vi göra det här. Och annars så ska vi göra det där. Så jag brukar alltid skriva kommentaren först och sen efter jag skrivit kommentaren, då skriver jag programkoden som realiserar kommentaren. Så se inte kommentarer som någonting som man klistrar på efteråt för att göra någon nöjd, så att säga. Se kommentaren som din hjälp att skriva korrekt kod helt enkelt. För det är ju slutändan det vi är ute efter. När du kommenterar, se också till att kommentera tillräckligt mycket för att göra det lätt för läsaren. Kommentera inte för mycket. Vi vill inte att kommentarerna ska liksom ta överhand. Vi vill inte kunna eh, behöva leta efter programraderna bara för att det är så mycket kommentarer överallt. Vi vill heller inte behöva läsa koden hundra gånger för att förstå vad koden gör där det kanske hade underlättat en hel del med en kommentar. Så se kommentarer som ett hjälp för läsaren att förstå vad det är för någonting du har skrivit. Ni lär ju er att programmera i skolan och en väldigt negativ sak med det där som jag har stött på så många gånger är att skolmiljön tror jag är det enda tillfället man skriver kod som är giltig för en person under en väldigt begränsad tid. Och dessvärre är det den miljön som ni lever i. Normalt sett, kod skrivs någon gång av många personer och används sedan under väldigt lång tid framöver av väldigt många personer. Ska vi ta ett par exempel? Ta exempelvis eh, Wordpress. Eh, den koden som finns i Wordpress är utvecklad av tusentals personer under jättemånga års tid. Eller ett annat exempel. Drivrutiner för dittan och datan som finns i eh, Linux-kärnan. Saker och ting som finns i Linux-kärnan är utvecklad av Många hundra personer och den koden kanske är giltig i 30 år före den börjar kasseras eller skrivas om. Så skolan är nog enda tillfället där koden man gör bara är intressant för en eller två personer under någon månad eller två på sin höjd. Det är det är absoluta unika fallet där det bara är någon enstaka person som gör saker och ting och det hela är bara giltigt under några månaders tid. I alla andra fall så är det väldigt många personer som är involverade i kodraderna och de här kodraderna ska leva under väldigt lång tid. Att 30 år senare titta på en kod som 200 personer har gjort, ja, då måste det vara välkommenterat på ett bra sätt för att kunna förstå vad det är för någonting som händer i den här koden. Så... Ni kan gärna göra det exemplet om ni skrev någon bit kod för ett par, tre år sedan. Titta tillbaka på den koden och se om ni själva förstår det. Det brukar vara ett bra tips att ägna sig åt. För det är definitivt inte så att den koden som man skrev för ett par år sedan bara, och då var det ändå en själv som skrev det. Om man då inte riktigt kan förstå vad koden gör för någonting, ja då var det antagligen inte korrekt kommenterat skulle jag tro. Så kommentera, men kommentera inte för mycket och inte för lite heller för den delen. Tänk på hur skulle jag själv vilja ha det här kommenterat och där har du svaret på vad du ska kommentera och hur mycket så att säga som man ska kommentera. Andras kod. Eh, att titta på andras kod är en jättebra idé. Eh, ofta så kan man låna andras kod rakt upp och ner. Tänk bara på att eh, du ska veta vad koden gör om du hittar någonting på något forum någonstans som löser ditt omedelbara problem. Så Absolut kan man låna sådana kortare kodsnuttar, men en viktig sak är att du förstår vad koden gör. En situation du inte vill hamna i är att sitta där med kod lånad från fyra olika ställen och helt plötsligt så slutar någonting fungera och du har ingen aning om vad det är som inte funkar. Så titta och låna gärna kod, men förstå vad koden gör. Eh, att sätta sig in i... Även om du har facit, att sätta sig in i vad det är som gjorde att den där kodsnutten faktiskt fungerade, det är en bra poäng. Att förstå vad koden gör, så har du väl förstått vad koden gör, då kan det faktiskt vara okej okay att låna kod från någon annan. Så... Titta på koden, förstå vad koden gör och hoppas på att den som har skrivit kodraderna har kommenterat det på ett sådant sätt att man faktiskt förstår vad koden gör. Om man uppfyller de kraven så kan man absolut låna kod ifrån andra ställen tycker jag. En logisk struktur. En logisk struktur det är en bra sak att ha med sig när man tillverkar saker och ting. Det måste inte vara som så att den här logiska strukturen är någonting som är uppskrivet eller finns lätt förklarat. En logisk struktur är snarare någonting som växer fram under tiden man jobbar med någonting. Logisk struktur brukar normalt sett kräva tid bakom tangentbordet. För att på ett sådant sätt få in en arbetsrytt som är på ett sådant sätt att du lätt kan tillverka någonting och göra detta på ett logiskt sätt. Du har dina specifika uppgifter att göra och du gör de här uppgifterna i en viss specifik ordning som du har märkt fungerar för dig och det ger dig din logiska struktur på arbetet. Det är inte alltid lätt att förklara vad en logisk struktur är för någonting, men det är någonting som växer fram under tiden man arbetar med saker och ting. Logisk struktur, då blir det snabbare att komma fram till målet. Någonting som är svårt att förstå kanske hör till det här, men är ack viktigt, är kafferaster, och promenader. Om ni bara anade hur många problem som har blivit lösta med hjälp av just kafferaster och promenader. Låt oss säga att du sitter framför tangentbordet och skärmen och du grubblar över lösningen på någonting. Låt oss säga att du har suttit i två timmar och försökt att komma fram till svaret på vad det nu kan vara som du sitter och grubblar på. Sannolikheten att du kommer på lösningen om du sitter i två timmar till är tämligen liten. Men om du däremot tar och hämtar en kopp kaffe eller te eller what's your poison. Om du hämtar en kopp kaffe eller te eller vad du nu vill göra. Ta en promenad ut i luften, vad som helst. Att... Ge det här säkerhetsavståndet på fem meter till en dator. Det brukar ofta lösa problem. Att eh, sova brukar också lösa problem. Hur många gånger jag har nu vaknat upp med lösningen på ett problem när jag har sovit, det, det vet jag inte heller. Eh, att promenera, gärna själv faktiskt, det ger dig oftast tid att grubbla och tid att tänka och tid att komma på svaret på det där som du faktiskt satt och funderade på. Att sitta framför en bildskärm och tangentbord och slå huvudet i väggen och försöka komma på ett svar, det brukar inte vara snabbaste vägen till en lösning. Däremot, att ta en break och ta en promenad det brukar mycket ofta ge dig det svaret som du faktiskt var ute efter. Så kaffrast det är helt underskattat vad det gäller problemlösning av exempelvis programkod eller layout för den delen också. Så där nu kommer vi fram till den här delen som handlar om att validera. När vi skriver kanske kod för webben, då är det ju som så att vi har ju inte mycket hjälp att Få. De flesta andra miljöer när vi skriver programkod i, de fungerar ju på det sättet att om vi har gjort rätt så blir det bra. Och har vi gjort något litet fel så får vi ett error eller vi får en varning. Webbläsare är ju dessvärre på det sättet gjorda att de tolkar allting och försöker göra som du antagligen hade tänkt dig. Om du har Tänk dig att den här lådan ska vara vit, men du har i koden skrivit att den ska vara grön, så kommer antagligen kodeditorn att gissa på att du nog menade vit i alla fall och göra lådan vit. Det var kanske ett överdrivet exempel, men det illustrerar i alla fall det vi ville komma fram till. Webbläsare är så ofantligt duktiga på att gissa sig fram till vad du antagligen tänkte så de kommer att gissa och de gissar ofta rätt. Det vi använder validatorn till är att ge oss dessa varningar och att ge oss dessa fel. När vi tillverkar en sajt så vill vi tillverka en sajt som inte innehåller några varningar eller några errors då är den helt korrekt skriven och vi lämnar inte något utrymme för tolkningar av saker och ting. Olika webbläsare kan tolka olika saker på olika sätt och det vill vi absolut inte. När vi skriver kod, i alla fall när vi skriver HTML-kod och CSS-kod, så vill vi använda oss av en validator. Jag brukar rekommendera att validera koden i alla fall var varje kvart när man sitter och utvecklar någonting. Så att hela tiden se till att validera den koden man skriver. Det hjälper till. Det gör att alla de här sakerna man låter webbläsaren gissa på. Man tar bort möjligheten för webbläsaren att gissa och helt enkelt göra saker och ting bra i sig istället. Vad det gäller varningar och felmeddelanden som validatorn kan ge och kommer att ge också för den delen, så är det som så att i 9 gånger av 10 så rekommenderar jag att åtgärda de här felen och de här varningarna som validatorn ger. Men, det där var ju 9 gånger av 10. Den sista gången då? Det kan finnas lägen när koden du har skrivit ger en varning och den här varningen kan du faktiskt välja att, att inte åtgärda. Så, när ska man då inte åtgärda ett fel? Är det, är det om man får massa errors och massa varningar? Är det var tionde där som man ska ta bort? Nej, det är det såklart inte. Det du ska göra är att veta vad du gör. Om du får en varning och du vet om att den här varningen kommer att ge en annat typsnitt exempelvis om en besökare som troligen aldrig kommer att landa på din sajt kommer att behöva uppleva. I sådana fall så kan det vara helt okej okay att skippa den där ändringen om det skulle förstöra eller förändra någonting för alla andra besökare som kommer till sidan. Att validera koden gör man för att kunna säkerställa att webbläsaren inte behöver gissa sig fram till olika saker. Det kan dock finnas tillfällen när du väljer aktivt att inte åtgärda en varning. Men när du gör det så ska det vara av en bra anledning. Du ska välja att inte åtgärda det här av den anledningen att, ja, vad det nu må vara. Om du verkligen vet varför du inte åtgärdar ett fel så kan det vara okej okay att ha det kvar. Om du vet var, vad som händer med felet åtgärdat och om vad som händer när felet inte är åtgärdat. Har du bara koll på de grejerna så kan det vara okej okay att inte åtgärda fel. Men då ska det definitivt motiveras varför du har valt att inte åtgärda det här felet. Laddtider! Det här är en mycket viktig sak som vi dessvärre väldigt sällan pratar om. Laddtider har att göra med hur lång tid tar din webbsida att ladda? Om vi exempelvis använder webbläsaren Chrome som vi kan se här i bilden så innehåller webbläsaren Chrome inbyggda verktyg för att kunna se till att alla laddtider håller sig på banan. I Chrome och de flesta andra webbläsare också för den delen skulle jag vilja säga. Exempelvis är Safari och Firefox och ja, de flesta stora webbläsarna har möjligheten att kunna högerklicka på en sida och välja att inspektera den här sidan. Om vi exempelvis befinner oss i Chrome som vi ser i bilden här så kan man alltid högerklicka på en sida, välja Inspect och trycka på Network-fliken. Ni ser den mitt i bild. Där har jag Network-fliken ikryssad. I den här Network-fliken så kan jag då se olika saker. På den raden som dyker upp under Network-fliken får jag lite olika alternativ. När jag utvecklar sajter brukar jag alltid se till att klicka i knappen Disable Cache. Det den knappen gör är att alla bilder och andra saker som kan tänkas finnas i koden, vi, de som har blivit cache-lagrade på datorn, jag skippar helt enkelt att ladda de bilderna från disken utan jag laddar ner dem ifrån nätet. Det är den ena saken som är bra och sedan hastigheten på sidan. Jag brukar alltid utveckla sajter med Fast 3G inkopplad. Om jag sitter och utvecklar en sajt på en fiberlina på 3 gigabit så spelar det faktiskt ingen roll hur mina bilder och vilka bibliotek från Javascript som jag importerar. Det kommer att gå på ett 0,0-tid i vilket fall. Men om jag klickar i Disable Cache-rutan och simulerar hastigheten FAS 3G, då kommer jag betydligt närmare målet, betydligt närmare vad en besökare upplever när besökaren tittar på sidan. Hur sidan fungerar på din lokala dator, vad du har för laddtider på din lokala dator, det är tämligen ointressant. För som vi har sagt så många gånger tidigare, det är inte dig själv eller din uppdragsgivare du utvecklar sajten för. Du utvecklar den för en målgrupp. Om din målgrupp inte använder just din dator så blir tämligen det hela ointressant. Se till att kolla över laddtider. Det är jätteviktigt. Eh, vad det gäller de här laddtiderna så är de tämligen lätta att komma åt. En högerklick någonstans på sidan, inspekt. Network-fliken och sen bocka i rutorna Disable Cache och simulera 3G hastighet så kan du ladda om sidan och du kan exakt i staplarna se vad för delar av sidan som tog hur lång tid att ladda in. Du kan se totala laddtiden för sidan och så vidare och så vidare. Med hjälp av det där så kan du då hitta de saker på sidan som tog för lång tid att ladda och där finns det antagligen en del du kan göra för att snabba upp det hela. Bildformat och storlek på bilder får bli nästa punkt på listan här. Vad det gäller bildformat och storlek på bilder så finns det en hel del bra saker att tänka på. När det det här relaterar väldigt kraftigt till det vi pratade om alldeles nyss, nämligen laddtider. Därför att bilder är en sån här typisk grej på sidan där det finns mycket man kan göra för att förbättra sina laddtider. Hur många tycker det är roligt att besöka en webbsajt som är jätteseg? Om du känner dig till den målgruppen som gillar sega webbsidor, då tillhör du definitivt en minoritet. Alla vi andra vill ha sidor som innehåller så mycket som möjligt och laddar så snabbt som möjligt. Mycket av det här att se till att saker och ting laddas snabbt har med just bilder att göra. Det finns många saker som, eh, som relaterar till just bilder som jag tänkte vi kunde ta och prata om. Till att börja med så finns det jättemånga olika format på bilder. Utav alla dessa formaterna finns det vissa format som är webbsäkra. Det finns bara vissa format som man kan använda på webben. GIF exempel på ett bildformat som vi kan använda på webben. JPG är ett annat bildformat som vi kan använda på webben. Och PNG är ett tredje format som vi kan använda på webben. Fler av de här tre formaten behövs aldrig. Jag skulle till och med vilja avrekommendera användningen av GIF till förmån för PNG som kan allt som GIF kan och den är betydligt bättre och den är helt fri att använda dessutom. PNG och JPG får bli de valen som återstår. Så hur ska då bilderna vara? Ja, låt oss säga att vi som steg nummer ett ser till att bilder som vi använder oss av aldrig ska vara större än de behöver. Om en bild ska finnas i en container som är låt oss säga 1000 bred så behöver bilden aldrig vara större än 1000 pixlar i bredd i alla fall. Om en bild ska dyka upp någonstans på en webbsida och få en container som kanske ska vara 250 pixlar bred så behöver bilden aldrig vara större än 250 pixlar bred. Om man håller sig till de här reglerna så klarar man sig väldigt långt. En väldigt stor bildskärm idag är 1900 pixlar bred ungefär och av den enkla anledningen så behöver nog en bild aldrig vara större än 1900 pixlar bred i alla fall. Men då pratar vi om en bild som ska komma till sin rätt. Om någon tittar på bilden på en fullstor skärm och har webbläsaren i fullskärmsläge, då kan det behövas. Om vi har en mindre yta, om vi använder oss av en container på en sida, då minskar den här storleken som en bild behöver vara definitivt. Om vi tar ett foto med en digitalkamera så kanske bilden blir 7 8 000 pixlar bred. Sådana stora bildskärmar använder vi oss inte av. Eh, det finns bildskärmar som kan visa sådana, men nu, nu pratar vi sådana bildskärmar de har bakom scenen på Melodifestivalen liksom så det är sällan det som vi tillverkar våra sajter för. Vi tillverkar våra sajter för att funka på en bildskärm eller en mobiltelefon normalt sett. Så se till att bilderna är i ett format och innehåller en storlek som är någonting som funkar på just den där. Ha inte för stora bilder. Bilder är en definitiv tjuv vad det gäller att se till att laddtiderna blir så dåliga som möjligt. Så att se över bildstorlekarna, det får bli definitivt steg ett för att få ner laddtiderna på sidan. Det finns ett fåtal format av bilder som vi kan använda oss av på en webbsida. Så se till att använda de bildformaten som funkar, det vill säga JPEG eller PNG beroende på om du behöver transparensen eller inte. Behöver du inte transparensen i bilden så brukar JPEG vara svaret. I annat fall så kan vara svaret i PNG. Om du behöver transparens så har PNG stöd för transparens helt enkelt. Men det absolut viktigaste är att se till att din bild som du vill använda dig av inte är så stor att den slår i några tak så att säga. Det är väldigt ovanligt att vi behöver en bild som är större än en halv megabyte i alla fall. I sådana fall så kan vi alltid dra ner på kvaliteten i bilden. Exempelvis i JPEG kan vi trycka ner en hel del i kvalitet vad det gäller filstorlek men ändå ha en upplevelse för ögat som är helt precis som vi hade tänkt oss. Kan nog inte poängtera nog med hur viktigt det är att se till att storlekar på bilder hålls så små som möjligt. Därför att en väldigt stor del av hur lång tid det tar att ladda en webbsida har just att göra med vilken upplösning bilderna på sidan har. Så titta på dina bilder, titta på containern som de ligger i och skala bilderna därefter och se sedan till att laborera med hur mycket kompression som du vill använda på bilderna för att få det intrycket som du ville med den filstorleken som du helt enkelt önskar. Så där. Bildformat blir det. Jag tycker det där får avrunda det här och eftersom ni precis har lärt er det här om kafferast och promenader så varför inte ta en sådan just nu till exempel och så ses vi i nästa del igen. Tack för mig.